Vems historia? En workshop om källkritik av Gamla Uppsala museum. Den här uppgiften är uppbyggd kring några exempel från Gamla Uppsalas historia som du kommer att arbeta med. De är uppdelade i olika typer av källor som vi kan stöta på. Med hjälp av dessa så ska vi gå igenom grunderna i källkritik, vad det är och hur du kan tänka kring det. Workshopen är uppdelad i olika teman. Efter att du sett den här videon ska du eller din lärare välja en uppgiftsvideo som du ska arbeta med. I den finns det information och frågor kring källkritik. Det är viktigt att inte bara svara på frågorna utan att du verkligen tänker till och diskuterar med dig själv eller om möjligt en kamrat. Vad är källkritik och vad är en källa? En källa är helt enkelt stället från var vi får information. Det kan vara via text, bild, video, samtal och så vidare. Vi får det från människor vi möter. Vi får det från internet, böcker, tv och många andra källor. Källkritik är i grunden hur du ska närma dig informationen du får från dessa källor. Det kan ibland vara bra att ställa sig några grundläggande frågor för att få en bättre förståelse för vår omvärld och för att bedöma vad som är trovärdigt. Det finns lite olika typer av källor, så du kan fundera kring när du möter en ny källa, om det är en förstahandskälla eller också kallad primärkälla. Då är det någonting du får höra från personen som själv upplevt det. Det kan också vara en andrahandskälla, alltså någon som återberättar en förstahandskälla. Det kan vara från en tidningsartikel där en reporter skriver om någonting de fått berättat för sig. Eller kanske en vän som hört något av en bekant. Sen går det vidare till tredjehandskälla. Och det är helt enkelt då återberättande av andrahandskällan. Och så vidare. Ju fler omgångar källan berättas om, ju mer läggs till och tas bort från berättelsen. Det finns också några bra frågor som du kan ställa dig. När? Hur gammal är källan? Är det något som inträffat nyss, för några månader sedan eller är det flera år sedan? Vem? Är personen eller personernas berättelse relevant? Var de själva med om det? Är det någon du känner eller någon du känner att du kan lita på? Kan de mycket om saken innan? Eller har de starka åsikter om någonting? Varför? Har källan en baktanke? Vad är källans bakgrund? Har den berättats på ett visst sätt med någon avsikt bakom? Hur ska informationen användas? Går det att bevisa? Använd dessa frågor och fundera kring vilken typ av källa du har i din uppgiftsvideo som du ska se på nu. Lycka till!